Hej. Hej. Men gud, vad har hänt? Nej, men jag ramlade lite bara. Men vad det... sagt dig? Jag... Ska jag... Nej, men det går bra. Nej, men vad har du gjort? Aj. Jag skackar, så gör det ont. Foten är högläge. Vart är Kiara? Jag trodde du hade skrivit henne. Jag trodde du skulle skriva till henne. Ja, men inte igen. Men jag skriver nu. Ja, fast det är väl ändå lite sent nu, eller? Ja, alltså, bättre sent än aldrig. Hej hörni. Hej. Vad gör ni? Vi tänkte faktiskt fira Leon lite. Ja, just det. Grattis efterskott. Hej. Så mycket. Vill du sitta? Nej, men jag tror att vi ska ta med. Men vi ses. Det gör vi. Hej då. Hej då.